Foto Simon HASTEGRDBILDBIRON. Arkivbild. Sportbladet 21 mars 2018 klockan 20.17. Ett stjärnspäckat Luleå. MSSK jagar revansch och SM-guld. I semifinalen mot Djurgården fortsatte styrkedemonstrationen, framförallt från superkedjan. Michelle Karvinen, Emma Nordin och Jennifer Wakefield har gjort 28 poäng på 3 matcher. Vi vet att vi är bäst när vi spelar tillsammans. Sen kan det bli ganska fint ibland också. Det är kul, säger Karvinen. Efter det historiska SM-guldet för 2 år sedan åkte topptippade Luleå MSSK ut redan i semifinalen i fjol. Den historien ser laget minst sagt ut att inte vilja upprepa. I den första semifinalen i bäst av 3 mot fjolårets SM-guldvinnare Djurgården visade gästerna klassen direkt. Redan efter 21 sekunders spel satte Emma Nordin lagets första mål, och 6 minuter senare stod finländska stjärnan Michelle Karvinen för en läcker prestation och ett högt skott som gav 2-0. Tar öst in målet effektivt. Luleå fortsatte att göra mål i den andra perioden, och den efter oss nytillkomna stjärnan i Luleå, Jennifer Wakefield, satte 5-0 efter 7 minuters spel i mittenperioden. Matchen, som slutade 5-2, innebär att Luleå nu gjort 19 mål på 3 slutspelsmatcher. Superkedjan, med Jennifer Wakefield, Emma Nordin och Michelle Karvinen, har själva stått för krossande 28 poäng. Wakefield har en lite annan stil än mig och Emma. Men jag tror att det är otroligt bra för oss att komma in på in Wakefield som har ett så starkt skott. Hon har det bästa skottet i ligan helt klart. Vi lär oss otroligt mycket från henne och kanske kan hon lära sig något från oss, säger Michelle Karvinen och bekräftar det alla andra ser. Vi vet att vi är bäst när vi spelar tillsammans. Sen kan det bli ganska fint ibland också. Det är kul. Hur skulle du säga att Wakefield skiljer sig från er? Hon är lite mer rak i spelet och vågar skjuta. Det är en grej jag alltid har behövt jobba på, att lita lite mer på mitt skott. Hon har en fantastisk känsla för att göra mål. Det är något jag behöver lära mig från henne. Annars var ju ditt höga skott idag riktigt snyggt. Ibland har man tur, hahaha. Det var väl inte tur. Jag kanske har fått lite tips från målvaktstränaren Linda Blomqvist där hemma. Jag visste precis vad jag skulle göra. Ingen vill åka dit på lördag, och i en eventuellt avgörande match på söndag möts lagen igen i Luleå. Inget kan stoppa Karvinen och gänget där, menar finländskan. Jag tror att alla i hela Sverige vet att det är speciellt för oss att spela i Luleå. Det är ingen som vill åka dit, och vi vill bara åka dit och spela. Vi har en extra spelare där, en naturlig uppbackning. Tror du ingen vill åka dit? Nej, ingen vill åka dit. Du tror inte att Djurgården är så sugna? Nej, det tror jag inte. Djurgårdens Maria Lind är av en annan uppfattning. Nu är det allt eller inget. Det är då det roliga börjar, säger hon. Kvartsfinal. Brynäs Luleå 1-8, Jennifer Wakefield 6 poäng, 4-2, Michelle Karvinen 4 poäng, 1-3, Emma Nordin 3 poäng, 1-2, Luleå Brynäs 6-0, Jennifer Wakefield 3 poäng, 1-2, Michelle Karvinen 3 poäng, 1-2, Emma Nordin 3 poäng, 2-1, semifinal. Djurgården Luleå 2-5, Jennifer Wakefield 2 poäng, 1-1, Michelle Karvinen 2 poäng, 1-1, Emma Nordin 2 poäng, 1-1, ladda ner Sportbladets egna app du också. 00 2021 mars 2018 klockan 20.17.